Har du någonsin känt närvaron av någonting du inte kan se eller ta på? En känsla av att inte vara riktigt ensam än. Det har i alla fall Jan Malmsjö gjort. Ganska ofta nu för tiden uppfylls jag av en känsla av att inte vara riktigt ensam i ett tomt rum. Men jag minns första gången det var lite obehagligt. Jag blev lite rädd. Det var känslan av att närvaron av någonting var så påtaglig och så stark. Men jag kunde ju inte se någonting. Men som sagt, jag känner det ganska ofta nu och har väl mognat i mitt förhållande till det, så nu skulle jag gärna vilja kunna se. Men tyvärr så saknar jag den möjligheten. Jag har inte den mottagarapparaten, jag har inte de kanalerna. Men jag hyser en stor respekt för detta något, denna någon som vill vara i min närhet. Och jag är inte rädd längre att det skulle vara något ont eller gott, för jag vet att det inte är något ont. Det känns så påtagligt bra att det är något gott. Och jag hyser en stor respekt för detta något som jag inte kan se. I Östergötland, i Motala, finns ett slott som heter Charlottenborg. Slottet ingick i en förläning som greve Ludvig Levenhardt fick 1651, och han döpte det efter sin hustru, Charlotta von Hohenlohe. 1668 ärvde sonen Adam Ludvig Levenhardt slottet, och han blev som sin far både general och riksråd. Men mest känd är han kanske som befäl över svenska armén i slaget vid Poltava. Charlottenborg har sedan dess bebotts av bland annat kaptener och löjtnanter. Men idag tjänstgör det mer som museum. Och mycket finns att berätta när det gäller slottets historia. Och varför berättar jag nu det här? Jo, för att slottet rymmer så många episoder och öden som lett till att folk upplevt underliga saker. Upplevelser som suddat ut gränsen mellan tid och rymd, och där historien inte har frid, och där människor söker ett svar. Idag är slottet alltså museum där många besökare upplevt kanske mer än vad de hade hoppats på. Idag lever fortfarande den godsägare som sist bodde på slottet. Och idag arbetar där en vaktmästare som höll på att säga upp sig första arbetskväll. Ikväll ska du få höra vad människor upplevt. Och ikväll säger jag inte att du ska tro på vad du hör. Ikväll är det upp till dig vad du vill tro. Men det kanske ändå är så. Något finns som aldrig lämnar oss riktigt ensamma. Här runt omkring oss. I vår vardag. Men kanske är det så att tanken skrämmer oss. För vi vet ju så lite om det. Upplever det som rent av hotfullt. I våra hem. I gamla hus. Herrgårdar. Slott. Och plötsligt mitt i natten hörde vi hur kusken Karlsson körde fram hästar och landå till stora ingången. En av mina bröder öppnade fönstret och frågade flera gånger: vem ska ha skjuts? Kusken svarade. Morgon därpå syntes inte ett spår av hjul eller hovar på den krattade gården, och mor förnekade att någon hade varit ute.
Efter ytterligare en händelse slutade Karlsson att komma upp till slottet annat än vid skjutstillfällen. Han kom inte ens för att äta kvällsvård. Kusken hade själv upplevt en skepnad bakom sig som när han vände sig om löstes upp inför hans ögon. Där Charlotta är ju den som har stått modell för, eller kan säga grund för Vita fru-historien här på slottet. Jag kanske först ska nämna att efter Ludvig Birich så gick slottet i olika händer här. Där bodde både Löwenhjelms och Rosensvärd, och så i slutet på 1800-talet kom familjen Asp in hit som och bodde här sedan till dess min far köpte gården 1932. Så jag flyttade hit som 15-åring då i slottet. Sista åren i den Aspska äran så var slottet som pensionat. Och när vi kom hit så talade vi ju med pensionatsinnehavaren här om frågade om det spökade. Och ja, det spökar förskräckligt här. Min fru, hon vågar aldrig gå ut här på nätterna i korridoren för det är sånt väsen här ute så hon håller sig i sitt sovrum på nätterna. Och redan Erik Asp var i 6-årsåldern mötte han en underlig dam som senare kom att gå under namnet Svarta frun. En gång i slottsparken fick jag se en gammal dam. Hon var klädd i svart långkjol och svart blusliv. Och ansiktet doldes av ett svart skynke. Jag blev nyfiken och försökte gå lite närmare henne. Men hur mycket jag än sprang upp och ner i backarna så kom jag inte fatt henne. Hon var hela tiden 30 meter framför mig. Och plötsligt så försvann hon bakom en krök. När jag berättade om händelsen för min mor visste hon genast vad det var frågan om. I slottsparken fanns till och med en gång som kallades Svarta fruns gång. Skepnaden antogs vara en ung flicka som gravid och olycklig och omöjlig kärlek till en ung greve dränkte sig i strömmen. Men Erik Asp berättade även om den mer omtalade vita frun. Sent en kväll skulle jag gå upp från barnkammaren till matsalen. När jag tände lyset så är en vit figur går från lilla salongen rakt över matsalen och till trappan ner till barnkammaren. När hon vid tidigare tillfälle, närmare bestämt 1887, visade sig för konstnären Karl-Erik Törner när han satt och målade, grep han tag i den stora väskan som hon bar på och höll henne kvar så att han snabbt kunde avteckna henne. När han släppte väskan gick hon fram till kakelugnen och sjönk genom golvet framför den. Och faktum är att denna avteckning fortfarande finns kvar här på slottet. Så såg hon tydligen ut, vita frun. Den här Charlotta, hon dog några år före sin make. Och det här med begravning på den tiden var väldigt besvärligt. Hon skulle då kallas dit hennes släktingar ifrån Tyskland. Och det är också en stor affär att resa med häst och vagn på 1600-talet genom Tyskland och Sverige och hit upp. Så släkten beslöt att Charlotta skulle begravas samtidigt med sin make. Han var ju inte död än, så de balsamerade Charlotta och ställde in henne i det nuvarande fågelrummet som där det kallas nu när det är museum där Flodinska fågelsamlingen förvaras. Men det har varit spökrummet ända sedan Charlotta stod där i 3 år och till dess det blir Motala stadsmuseum. Charlotta placerades alltså i spökrummet på nedervåningen. Den våning som användes som ekonomivåning kan man säga i slottet. Med tvättstugor, bagerier och bostäder för tjänstepersonalen. Det ansågs naturligtvis förnedrande för Charlotta, kan man säga. Hon måste ha tyckt att det var förnedrande att bli placerad på samma våning som tjänstefolket. Prinsessan flyttades från sin fina paradvåning ner bland tvättstugor och bagerier och förrådsrum.
Det är inte att undra på att hon osaligt vandrade ut på natten för att gå tillbaka upp till sin paradvåning. På Erik Asps tid blev sedan rummet barnkammare. Vi barn som sov i barnkammaren upplevde en hel del. En natt var ett förskräckligt liv i trappan till matsalen. Det lät som det åktes på plåtar. Andra ljud, ibland oljud, var svårare att vänja sig vid. Man kunde ofta höra att det tisslade och tasslade från de djupa fönsternischerna, fast ingen var där. Ibland hördes till och med stora fester pågå. Det kunde till och med vara sånt liv att frun bad en av husen att sova hos sig. Men något var det också som ville huset väl. En gång ledde knackningar och främmande steg i stora trappan min mor mot köket och tvätt- och strykrummet. Det var ett varnande varsel. Det hade fallit ut glöd på golvet. Spökrummet är ett mycket vackert rum. Det ligger i sydvästra hörnet av slottet. Och vi använde det under vår tid när vi bodde här som sällskapsrum. Och där tillbringade man ju kvällarna med att höra på radio och läsa. Och det var ett mysigt rum som sagt. Men det stördes ju någon gång då och då av lite oväsen utifrån den utanförliggande korridoren. Där berättade ju folktraditionen här att det var ett gråtande barn som hördes här i korridoren. Och vi hörde inte precis någon barngråt om kvällarna där, utan hördes det någonting någon gång så lät det mera som ett litet rassel av stålmåttband eller något sånt där ungefär. Man skulle gått och släpat ett stålmåttband på golvet, skulle man tänka sig att det skulle låta ungefär som det hördes. Vi brydde oss i allmänhet inte om det där. Alltså det rasslade ute i korridoren, det var inte så farligt. Men en kväll vi satt där, min mor och jag, och det var tyst och lugnt. Resten var så smalde till, brakade löst i korridoren ordentligt. Alltså, det var inte något rassel av kedjor eller sånt. Det lät ungefär som en kristallkrona skulle ha ramlat ner i stengolvet. Och vi rysade upp och sa, vad var det där? Jag skulle gå ut och titta efter. På den tiden hade vi en stor grandanoa, en stor dansk dog. Som var en mycket, mycket bister hund. En skräckinjagande varelse faktiskt. Och den rusade upp samtidigt som vi gjorde det. Och jag gick in i Ljungby hornrummet som ligger alldeles intill. Och så öppnade dörren ut i korridoren för att se efter vad det var som hände. Men hunden var alldeles rosenrasande. Den föste undan mig och rusade ut mot tröskeln och ställde sig i vägen för mig. Jag kom inte ut, jag kunde inte komma ut i korridoren. Och hunden var helt rasande. Raggen stod på ända på den och den dreglade och den morrade och den bara, det skällde inte. Men den var fruktansvärd att skåda så arg som den var. Jag har aldrig sett den något liknande. Och den var inte rädd för människor, hunden. Hade det varit en mänsklig varus ute i korridoren hade den snarare ätit upp vederbörande. Den hade inte stannat kvar på tröskeln utan den hade rusat ut och expierat den person som hade varit där ganska snabbt. Men den gick inte över tröskeln. Den stannade kvar. Och jag får säga att jag skrämdes ju inte av lite väsen i korridoren, för det var jag rätt van vid. Men jag skrämdes lite av hundens ursinne. Det är i den här korridoren som de flesta spökerierna äger rum. Det är här som prinsessan Charlotta vandrar om natten, osalig. För att vandra upp till sina paradrum på andra våningen. Och det här man hör skriket jämmer från små barn. Och det här hörs också ett metallskrammel som inte riktigt kan förklaras vad det är för någonting.
Det var så att min mor ärvde ett par små barnhuvuden i på ett porslin av sin farbror och på gamla huvuden. Och de tyckte hon skulle sätta upp någonstans, och hon placerade dem här i valvet ovanför mig. Det är 3,5 meter upp, där uppe på valvet, och där satte hon upp båda två de här huvuden. En tid senare så kom vi ut här i korridoren, och då låg det ena barnhuvudet krossat på golvet. Vi fäste oss ju inte så mycket för det, tyckte det var tråkigt, men sopa ihop det och slängde ut resterna. Sen ungefär ett år senare så satt vi in i spökrummet. Och när jag kom ut här så låg det andra huvudet också på golvet. Dessa porslinshuvuden var infattade i mässingsramar, gjutna in i ramen. Och kunde alltså inte ramla ur ramen, för i själva ramen satt botten på huvudet fortfarande kvar. Utan huvudet måste ha krossats där det satt uppe på själva väggen. Det kan alltså inte ha gått sönder genom att det föll i golvet, utan det har alltså krossats uppe på sin plats där uppe. Det var en julafton för 10-11 år sedan någonting. Och då hände någonting mycket, mycket konstigt. Här i huset. Jag tror inte på spöken normalt, men man vet ju inte till slut av med vad man ska tro. Det var så att min man hade varit jultomte för barnbarna. Sen gick ungarna och la sig, vi gick och la oss, och när jag hade lagt mig så tänkte jag, snälla, någon har vi stängt dörren. Då var dörren, den ska inte öppna upp. Jag går ut i hallen utan att tända, och då hör jag någon som kommer ner för trappan. Vi tände, dörren var låst, fanns ingenting, vi tittade överallt, fanns ingenting, min svärmor låg sov. Allting var tyst och lugnt. Vad var det då? Man kan ju fråga sig varför man inte undersöker saker och ting bättre än man gör när man stöter på någonting som är oförklarligt. Varför går man inte med samma ut och tittar efter noga vad det är som skramlar? Eller vad det är för någonting som väsnas i korridoren, och vad det nu finns för någonting. Men jag måste ta berätta att man är inte så modig när man möter oförklarliga saker. Man känner trycket ifrån det här andeväsen eller vad det nu är för någonting. Det åstadkommer kalla kårar på ryggen. Man får gåshud på kroppen, och man känner att nackhåret reser på sig lite grann. Och man går minsann inte ut för att se efter vad det är för ett spöke som är igång. Man stänger sin dörr och väntar till det blir tyst och stilla igen där ute i korridoren. Sen går man ut och tittar efter. När övre terrassen skulle byggas anlitades en ung arkitekt från Stockholm. Under vistelsen på slottet sökte vita frun upp honom nattetid och röjde en skatt. Bland annat visade hon på en numera igenmurad tunnel som arkitekten förgäves försökte ta sig igenom eftersom den saknade slut. Hon visade också på en speciell sträckmarkering i ett av källarrummen som skulle märka ut var en del av skatten ligger. Efter mötet med vita frun kallades arkitekten oväntat tillbaks till Stockholm, och kort därpå dog han i lunginflammation. Det här som man tror att skatten ligger kvar begravd, den skatt som den generalen Lebenhaupt grävde ner innan han for iväg på sitt ryska fälttåg, där han alltså hjälpte Karl XII att förlora slaget vid Poltava, för han kom för sent med trossen. Han hade ärvt en hel del silver av sin far, och en del av det silvret hade han låtit mynta. Men vid avfärden härifrån och upp på fälttåget så grävde han ner resten av silverskatten i Charlottenborgs källare. När han sen aldrig kom tillbaka till Sverige mer, han dog under fångenskapen i Moskva, så blev skatten aldrig återfunnen. Och vi har hans släktingar och vi andra som har bott här på Charlottenborg, vi har aldrig letat efter den här skatten. Själv har jag sökt här i källaren och haft en metalldetektor till hjälp och just letat på den här platsen. Här fick jag det enda stället i källaren jag fick ett ordentligt utslag på, så var det just här.
Det syns ju dessutom tydligt att trappen har blivit undersökt, eller vad ska jag säga, söndertagen, sönderplockad i något tillfälle. Den är reparerad och tydliga märken av åverkan. Så jag tyckte nog det verkar ganska troligt. Jag grävde här, det var lergolv på den tiden, och jag grävde ner en bit och jag hade utslag. Så fick jag upp en bit av en plogbill, gammal plogbill. Jag plockade bort den och så var hela utslaget borta från metalldetektorn. Så jag hittade ingen skatt, utan den är fortfarande kvar här i källarna på Charlottenborg. Liksom, vad jag vet, spökena som har syns även efter, låtit höra av sig även efter sen jag har gett mig av här. Jag hade inte jobbat här länge när jag första gången upplevde saker. Jag stod inne i det så kallade fågelrummet när jag plötsligt kände som ett mycket kallt vinddrag. Jag fick som gåshud över hela halsen och ryggen. Så jag rusade fram till elementet för att känna att det var kallt och... Ja, det kanske skulle vara något fel på pannan eller så, men det var det ju inte. Sen måste det ha varit 1985. Vi skulle ha kammarmusik här på slottet. Och jag tror att den stämning som kom till då är en del av anledningen till det som hände. För det var precis när vi kom upp för stora trappan till övervåningen på tredje trappsteget uppifrån sett som jag fick mig en sån här riktig kyss. En stor rysning inom mig. Jag tänkte väl inte så mycket på det där då. Men på natten när jag var på hemväg i höstmörkret så kände jag att jag höll på att bli lite skraj. Och jag sa till mig själv när jag kom hem och hade låst dörren att... Jag är ju mycket över 40 år och jag har aldrig varit rädd förut. Det är väl inget att bry sig om. Den natten inträffade något mycket speciellt. Jag vaknade av att jag behövde gå på toaletten. Men när jag kom halvvägs genom hallen så var det stopp och det var som om något tog tag i mig. Det kändes som en hand, men det vet jag ju inte om det var. Men riktigt rädd blev jag väl aldrig, så jag gick och la mig igen. Men så vaknade jag mycket snart och försökte igen, men kom inte längre den här gången heller. Precis som förra gången så kändes det som något hindrade mig i handen. Så jag fick faktiskt lov att lösa mina behov på annat sätt. Men vilket, vad det tänker jag inte tala om här. Det är ofta jag känner de här rysningarna att något är närvarande. Och mest känns det i fågelrummet. Men jag har aldrig sett något, det ska jag tillägga. En annan mycket märklig händelse skedde i det så kallade Dubergska rummet här på slottet. Helt plötsligt när jag stod där så började klockan att gå utan att någon dragit igång pendeln. Och jag menar, vad gör man, vad säger man? Det finns ju ingen som helst logik i att uret skulle gå igång helt av sig självt. Det är märkligt. De här spökerierna, om man får kalla det, gjorde en journalist vid namn Inger Olsson från Motala tidning intresserad. Ja, mitt jobb då ska man ju skildra allting objektivt, så jag hade absolut inga förväntningar på vad som skulle hända och hur det skulle gå. Vi hade gjort färdigt intervjun och gått runt här, och jag hade intervjuat Charles, så vi hade tagit lite bilder, bland annat den glasmålningen här uppe. Så vi gick då från tröskeln här och bortåt här i gången. Och precis när vi var här, där jag är nu mitt i, så kände jag någonting. Det var som en kall pust eller en isande vind. Det kanske jag kan säga, att det var som om någon hade öppnat en dörr till en iskammare ungefär. Det liksom så där ilade till och jag kände håret. Ja, det var som det stod rakt upp ungefär. Det var... Ja, en märklig känsla som inte liknar något som jag känt förut. Så jag har väl många gånger efter det funderat på vad det var jag upplevde egentligen. Det gick väldigt fort. Jag vet fortfarande inte vad det var. Jag kan bara beskriva det så som jag har beskrivit det. De flesta som träffar på andeväsen och har dem omkring sig talar alltid om kyla, vind, klåda, stickningar i ansiktet och kanske på något sätt blir påverkade.
Är det så nu, när man kommer hem en kväll och det finns någon i ert vardagsrum? Ni ser ett andeväsen eller en skugga. Då är det ju så konstigt kanske att man blir rädd. Om man tycker det är olustigt, be då de här varelserna då att de lämnar er i fred. Att de inte kommer så hastigt kanske, eller kommer när ni känner att det är lämpligt. Så att alltid kan ni träffa på det. Vilken vardagkväll. Godnatt.